Nu blir det gemenskap. Vi ska nämligen gå igenom ROG Delta. Ja, det var torrt. Hej och välkomna till Linet. Det är jag som är Johan och idag ska vi kika på ROG Delta. Det här är deras senaste gaming-headset och deras mest kraftfulla hittills. Delta tillhör inte Fusion-serien utan har lite annat fokus. Där fokus framförallt ligger på att kunna användas till många olika typer av enheter och framförallt kunna ge riktigt kraftfull ljud helt plug and play. Innan vi går igenom headsetet så vill jag gå igenom tillbehören, men innan vi gör det så vill jag bara nämna att det här headsetet använder USB-C som standard, vilket alltså är första headsetet som kör rakt upp och ner på USB-C. Detta gör att vi kan använda den till både till exempel en modern PC eller en Mac, men även att man kan använda den till smartphone och till Switch. Och sen så har vi även en liten adapter här som gör att vi kan koppla in dem till USB-A också. USB-C-kabeln är 1,5 meter lång och när vi kopplar på vår USB-A-förlängning så här så får vi ytterligare 1 meter och då kan vi då till exempel använda den här i en dator eller någonting som då saknar USB-C eller rakt in i till exempel PlayStation 4. Och jag personligen tycker det här är en väldigt bra övergångskombo. Vi går ju mot USB-C men det är många som fortfarande använder USB-A. Så vill man till exempel gå från sin gaming-PC till sin smartphone så är det bara att koppla ur den och använda USB-C istället. Nästa tillbehör att gå igenom är de här extra kuddarna som har en slags sportliknande sån här andandes mesh-material på sig. Värt notera är att de har läder här på insidan. Och vad vi förstått så är det för att bibehålla ljudbilden. För den andra har också läder de som ingår. Men då bibehålla ljudbilden genom att ha den här inre i läder fortsatt. Medan man byter ut resten då mot det här mer porösa materialet som andas. Så de här byter du till när du sitter och svettas om sommaren och så sätter du på lädervarianterna på vintern. Och sista tillbehöret är vår mikrofon som alltså är löstagbar. Också ganska flexibel av sig, går att böja efter behag och så stannar den där. Om du har sysslat med pussel när du var liten så kommer du kunna ansluta denna. Så bara trycka rakt in så. Värt notera en snygg detalj med denna. Ska vi se om vi kan muta här. Så ser man då att det är en röd LED uppe på micken. Denna indikerar om du är mutad eller inte så att du inte råkar försäga dig i taktiksnacket med motståndarna. Och nu när vi ändå är här så kan vi bara rycka loss denna och fortsätta med resten av headsetet. Som ni ser så är det ju RGB. Vi har 8 stycken zoner, 4 på varje sida som går att ställa in med Asus Aurasync och alltså synka med dina övriga Aurasync-enheter. Denna är ju inkopplad till en mobil just nu och som ni ser så funkar ju RGB:n även då så att du kan gå ut på stan och flasha. Vill du inte göra det så finns det en knapp här som du kan sätta på av RGB:n väldigt enkelt med. Nedanför denna så har vi volymkontroll. Detta är inget hjul utan man håller inne neråt eller uppåt beroende på om du höjer eller sänka och för att muta så håller du bara in den. Och när vi ändå är här på kåpan så kan vi prata om designen som skiljer sig ganska mycket ifrån den ovala designen hos Fusion-serien som även hade spegelsidor på ett par modeller. Här har vi en lite mer tårtformad eller tårtbitsformad variant som har en väldigt fin matt gummiyta här på kanterna. Aluminium finish här uppe. Runt LED:n då som enkelt stängs av. För att göra den tålig men samtidigt hålla ner vikten så har de valt att använda aluminium för hela bygeln här. Väldigt trevlig detalj. Kuddarna är over-ear och väl tilltagna så man får med hela örat in här och som ni ser så är den formad efter örat. Som nämnde tidigare så är det ju här en fake-läder-variant som standard men ingick den andra lite mer sportiga varianten som andas. Kuddarna är både tjocka och väldigt mjuka så man får ett jämnt och fint tryck över öronen. De klämmer inte åt men de sitter ändå stabilt. I mitt tycke sitter de här väldigt bra. De sitter lite ledigare än Fusion-serien samtidigt som de ändå sitter stabilt. Och justeringarna med komforten görs både i sidled här på bygeln som då anpassar sig efter ditt huvud. Eller så kan man dra upp och förstora hela huvudbandet. Som en extra detalj så har vi även metall här inne och så är det markeringar för de olika storlekarna. Värt notera är att den enda skrivna logotypen är Republic of Gamers här på huvudbandet. Den andra övriga loggan är alltså den som är RGB-belyst på kåpan. Men ljudet då? Jo, här är nog den största uppgraderingen på länge när det kommer till deras headset. De här är hands down det mest väljudande Asus ROG-headsetet jag har testat. De har fortfarande samma Asus Essence-drivare som de använder i Fusion-serien. Men de har utrustat den här med den nya DAC:en från ESS Saber.
9218 heter den och är en quad DAC, alltså 4 stycken. Och den här nya DACen är riktigt bra tryck, helt plug and play. Du har alltså all förstärkning direkt i lurarna och behöver inte till exempel ha en extern förstärkare eller att det beror på vilken enhet du är inkopplad på så får du olika ljud, utan får alltid samma ljud här. För alla signaler från dina enheter kommer digitalt och så konverterar de till analogt här rakt i lurarna. Med andra ord, nu är jag inkopplad i en smartphone och då får jag lika bra ljud som jag får via en dator. Och det är väldigt bra ljud i de här. Ljud är såklart subjektivt, men rent subjektivt tycker jag de här är med och slåss i toppen när det kommer till plug and play. Och det är så man får se på de här lurarna. Vill man ha en väldigt smidig lösning som ger riktigt bra ljud direkt så känns de här klockrena. Det är en helt annan grej att till exempel köpa dyra hi-fi-lurar och köpa en dyr förstärkare. Då kan man nå andra höjder, men som ett färdigt paket som ett gaming-headset så är jag väldigt imponerad av ljudet i de här. Och det här är ju stereo-hörlurar som har väldigt bra allround-ljud. Men det går ju såklart att använda mjukvara för att få till virtuell 7.1 precis som med andra modeller. Och min egen setup börjar gå mot USB-C. Och 3,5 mm anslutningarna börjar bli mindre och mindre vanliga, utan den går ju mot USB-C eller att man kör trådlöst. Fördelen med det här jämfört mot trådlöst är att man får bra mycket bättre tryck i lurarna. Framförallt för att man har tillräckligt med ström så att man kan ha en kraftfull förstärkning direkt i lurarna. Och jag själv använder laptop med USB-C. Jag har USB-C på min stationära. Jag har USB-C på min smartphone och på min Switch. Sitter du med en liknande setup och vill ha bra ljud på olika enheter med samma lurar så är det här en väldigt smidig lösning istället för att behöva ha någon slags förstärkning som man då flyttar med sig från till exempel telefonen till switchen till datorn. Utan här sitter allt då i lurarna och allt kör USB-C. Så jag tycker det här är ett väldigt välkommet tillskott till sortimentet som har en liten egen nisch just nu. Jag tror att fler headset kommer följa efter det här med USB-C och inbyggd förstärkning för det är väldigt smidigt för den moderna användaren. Men nu börjar jag bli lite torr i halsen så jag ska nog avsluta här. Vill ni ha dem så vill ni ha dem och ni hittar dem i beskrivningen nedan. Annars så är ni mycket varmt välkomna att komma tillbaks för nästa video. Men det här var Asus ROG Delta och jag är Johan på Inet och vi ses i nästa video.